Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag är vi ute på lite mörkare äventyr. Och jag tänkte kolla på en kniv från QSP. Det är deras QSP Bison. En av deras få fastbladare får man väl säga. Hyfsat populär när den kom. Annars är ju QSP mest kända för att göra riktigt trevliga små fällknivar. Och mest känd kanske är deras QSP Penguin, som finns i en uppsjö av varianter. Men idag kollar vi alltså på QSP Bison, deras så att säga bushcraft-kniv. Man kan väl direkt säga att QSP Bison är ingen höjdare på att hugga med. Det kan man ju nästan räkna ut. Den har ju ganska kort blad och inte någon större vikt. Värst av allt är dock att handtaget blir väldigt halt. Och utan lanyard i det befintliga lanyardhålet vill kniven gärna glida ur handen. När det kommer till betongning är dock QSP Bison en riktig höjdare. Splittar V-träden eller andra saker mycket bra. Imponerande faktiskt. Bison har ju en flat grind, men det hindrar den inte från att vara en riktigt bra batoneringskniv. Som sagt, vandrar inte iväg i sidled eller så heller. Kniven har en ganska smal spets, men funkar i alla fall bra att göra så här med. Sen är det såklart bättre om man sätter äggen åt rätt håll när man ska splitta klart trät. Något jag inte riktigt har fått finess på med QSP Bison, det är feathersticks. Men jag föredrar nog ändå det mer traditionella sättet så här. Men ja, det funkar helt okej, men det är väl ingen favorit kanske. Som sagt, helt okej feathers ändå.
lite krossbetongning, i alla fall av så här små bitar, klarar den galant. Och inga skador på bladet efteråt. När det kommer till mat så har jag gjort betydligt mer avancerade saker än så här med den, och den sköter sig riktigt bra, så även när det kommer till mat funkar den fint. Tyvärr har man ju satsat på en, om inte rundad, men ändå rejält fasad rygg på den, så med eldstål funkar den inte för 5 öre. Först läste recensioner och sånt om QSP Bison, var det många som tyckte att den hade alldeles för lite handtag. Något jag tyckte var lite konstigt eftersom jag har ganska normal stora händer och det får plats alldeles utmärkt. Men det visar sig att jag har version 2 där de har förlängt handtaget med ungefär 1 cm. Även choilen i bladet har gjorts lite mindre på den här versionen. Handtaget nu 12,4 cm och bladet som är i D2 och som sagt flatslipat är 11,4 cm. Kniven har full tånga och ett 4,3 mm tjockt blad. Skållarna är i jeans micarta och fastskruvade. Vikten på kniven ligger på ungefär 200 gram och med slida cirka 285 gram. När det kommer till slidan så finns det två olika, eller tre kanske, konfigurationer för att bära den här. Idag, och som jag har burit den mest faktiskt, är att bära den högt i det här täcklockfästet. Jag gillar ju egentligen inte att göra det, men jag tänkte att jag skulle köra lite så med den här och se om jag kunde vänja mig med det. Många av de här knivarna med kajdeslider kommer ju bara med täcklockfäste. Så inte med den här dock, den har ju en föredömlig lösning. En lite närmare titt på slidan. Ett täcklockfäste. Går att justera för olika tjocklekar av bältet. Nu har jag lämnat en av justergrejerna hemma, men... Och en bra nylonloop om man vill bära en lite lägre. Tumrampen här är ny, även den för version 2, finns inte på första, men går gör att det är mycket lättare att få ut kniven. Lite rattel, men inget farligt. Mycket bra slida. Allt i allt får man säga att QSP gör riktigt, riktigt trevlig kniv i Bisonen. Visst, den är väl inte optimal på allt. Saknar några viktiga bushcraft-grejer som till exempel att fungera bra med tändstål. Och, men annars är det faktiskt en ganska trevlig kniv. Riktig höjdare på klyva trä faktiskt, det får man ge den, och en egenskap är god, viktig som någon. När det kommer till tällning så funkar den väl också, den vill ju gärna gräva ner sig lite, så är det ju. Men en i stort sett trevlig kniv till ett helt klart överkomligt pris. En kniv jag skulle rekommendera. Den har ju några hår på nacken, men hittar man den så absolut. Ja, då tackar jag för mig för den här gången. Med den här lilla titeln på QSPs bushcraftkniv, QSP Bison. En riktigt trevlig bekantskap. Jag hoppas att vi ses nästa gång igen i skogen. Hej då!